En stor sejr for jer i aften her, 3-2 over Rungsted. Hvad er det for en tanke, du står med lige nu her? Enormt starkt att komma tillbaka i tredje där. Jag tycker vi ser jäkligt bra inställning idag. Jag tycker inte att vi spelar speciellt bra. Stundtals i första perioden och stundtals i tredje perioden som vi får att funka. Men andra perioden är riktigt dåligt. Men på något sätt så håller Emil oss kvar i matchen där bak. Han har några stora räddningar. Och sen lyckas vi kriga in så att vi vinner med 3-2. Det var jäkligt skönt. Ja, du siger det selv. Det var sådan lidt en lidt mærkelig kamp. Det er ligesom om, at den ikke rigtig åbnede sig på noget tidspunkt. Det er som om, der blev holdt lidt tilbage fra begge hold, man ikke ville tage de store chancer. Så lykkedes det at komme tilbage her i tredje periode. Hvad snakker I om, inden I går ud til tredje periode derinde i pausen? Vi snakker om, at vi måste hitta tilbage til vores spil. Vi måste spille den hockey som vi vil, og som vi vet, at når vi spiller så er vi bra. Det var väl det. Och sen coach var inte jättenöjd med oss efter andra, så att han höjde rösten lite där och det behövde vi verkligen att få lite energi. Det betyder ju så att chanser stadigvæk lever riktigt stort för det här Final Four. En stor kamp mot Rødovre på fredag för att afgøre det. Hvordan ser du chanserna mot Rødovre her den sidste kamp? En enorm chans såklart. Vi spelar hemma här, om jag inte minns fel, på fredag. Och förhoppningsvis kommer det vara väldigt mycket folk och en härlig inramning. Så att jag ser verkligen fram emot den matchen. Jag vet att vi har väldigt, väldigt goda chanser till att vinna och ta oss till topp 4, och det hade ju varit otroligt roligt. Tack för tiden och tillycka med sig. Tack.